Yo, what's up? I'm in the building with yet another haul. Titta! Vi fin besök! Tjena snygging! So, why does it feel like I just made one of these videos? Because I just did. But hey, I like to spend money, I like to make videos, you like to watch videos, so I guess it's a win-win situation. Jag tänkte börja med att visa er lite saker som jag har köpt på eBay bland annat. Stycksaker som inte är stora paket som är från ett och samma företag. Så eftersom att jag har en hel del att visa så I'm just gonna get right into it. Jag har sedan tidigare två Victoria's Secret Body Mists. Men jag tycker att de luktar väldigt vanligt. De luktar vanilj och kokos. Och det luktar ganska mycket The Body Shop. Det är inte sådär jättespeciellt. Så jag var in the hunt for another smell. Som var lite mer speciell. Och inte riktigt lika vanlig som alla andra har. Så jag kollade lite på Victoria's Secrets hemsida. Jag kollade runt lite vad som fanns. Och hittade Poolside. Och I'm in love with this smell. I can't get it open. Oh my god. It doesn't really smell poolside. I love the smell. Det luktar friskt, det luktar fruktigt. Det luktar I got it in my mouth. Det luktar somrigt, parfymigt. Inte riktigt som jag hade tänkt mig att den skulle lukta faktiskt, men fruktigt, somrigt. It smells really good. Sen har jag också köpt Maybelline New Yorks Baby Lips. Det är ett lipsyl med sunscreen SPF 20. För er som kollar mycket på YouTube så vet ni att det här är en ganska hypad produkt. Finns inte att köpa i Sverige än, vad jag vet. Jag har inte sett det här någonstans, så jag köpte den här på eBay. Jag har fått väldigt mycket frågor hur jag vet att jag köper äkta produkter när jag köper på eBay, för det finns mycket fake. Och tro mig, jag kollar upp köparna innan jag handlar. Ofta kommer de i såna här förpackningar så är det svårt att fejka att det är det riktiga, the real deal så att säga. Tro mig, jag kollar upp säljarna väldigt noggrant, för får man en fake produkt så är man väldigt snabb med att kommentera det. Så att jag kollar upp säljarna väldigt noggrant för att vara säker på att det jag köper är äkta. Det här är nummer 10, peppermint. Och min favoritsak att lukta på läpparna är peppermint. I love it. I love my life. Den luktar jättemycket peppermint. Nu har jag läppstift på mig så jag kan inte testa. Men jag är som sagt beroende av vaselin. Och vaselin smälter på sommaren. Så här. Så har man det i solen så sipprar det ut i burken som en soppa. Så jag tänkte, hey, let's get this. Och folk har som sagt raveat om den här väldigt mycket. Den är hypad så de ser att den är super amazing. Och den luktar fantastiskt. I love it. Sen en annan läppprodukt har jag också köpt som är Eos. Jag kan inte namnet på den här. Den här finns i Sverige dock, men jag har inte hittat den här lukten, och it's sweet mint. Som jag sa så älskar jag mint saker till läpparna. Så istället för att köpa på Lens eller vars de här finns, Kicks, så köpte jag en på eBay. Och it smells like mint. I love it. Det här är också ett litet lipsyl. It's super cute. Och it smells like mint. Jag kommer inte kunna säga priserna på allting, because I don't remember. So sorry about that. Sen en annan raved produkt är NYX Blush i färgen Taupe. Tror jag man uttalar det. I think I'm right. Det är ett blush som ser ut så här. I think it's super pretty. Okej, jag ska försöka inte säga super pretty 111 gånger i den här videon. Så stop me right now. Jag tror att jag hade sönder locket lite grann. Bummer. Sen har jag beställt två MAC lipsticks. Och de här läppstiften är limited edition. Och finns inte längre att köpa i originalsortiment. Så de fanns inte att köpa på Kicks hemsida. Så jag fick leta runt. Och jag hittade båda på eBay. Efter en hel del sökande. Jag väntar på ytterligare ett läppstift från MAC. Men jag kan berätta lite mer om det senare. Så ett av läppstiften heter Sin. Och ser ut så här. Det är ett mörkrött läppstift. And I'm in love with it. Det är riktigt så här vampy red. Yums. It's super nice. Ha, didn't get me there. Jag älskar mörka läppstift rent allmänt och jag tycker att det här är hur fint som helst. Verkligen såhär vampyrigt rött, jättemörkt. Så yes, that's what I got. Och sen så köpte jag också ett annat som också är limited edition eller bara utgått ur sortimentet. Som heter Smoked Purple. Och som ni vet så älskar jag lila läppstift. Och det här är ett mörk lila läppstift. I wanna wear this every day of my life. Nu håller jag på att säga det igen. But I didn't. Men jag tycker det är hur fint som helst. Alltså lila läppstift.
Yes, sir. That is my fetish. Jag tycker det är hur snyggt som helst. Det var allt som jag har köpt på eBay. Så nu kan vi gå in och kolla på det lilla paketet som jag fick i min Follow Me Around. Och jag blev chockad att det kom in sån här. För jag har faktiskt beställt det från ett företag. Så jag tänkte så här, that must be from eBay. But it wasn't. Och varför jag blev så hypad i min Follow Me Around är för att de hade skickat med ett par lösögonfransar. Vilket jag tycker är jättegulligt. Företag som skickar med extra saker när man beställer. That's adorable. Så, vad jag har beställt och vad jag faktiskt har betalat var, ska ni få se. Super cute packaging though. De skickade med ett par lösögonfransar som ser ut så här. They're cute. De ser ut att ha en tjock fransrad dock, which not is my forte, but I think I can work with it. Ja, sen har de även skickat med, vad har de skickat med för någonting? What is this? De skickar med en massa gratisprycklar. How cute is this? Vem gör sånt här? Vilket företag är det här? Oh, de har skrivit, alltså herregud. De har skrivit, alltså nej, det här är ett skämt. De har till och med skrivit mitt namn i handskriven text. Det här är förmodligen ett standardbrev som de skickar ut. Det står bara, thank you so much for your order. We appreciate choosing us for your needs. If you have any questions, feel free to email. Alltså det här, oh my lord Jesus. Det här är absolut inte senaste gången jag handlar på det här företaget. I must say. Oh my lord. Och så har de skickat med någon sån här pryl. Jag vet inte riktigt vad det här är. Det är sånt som ska hålla upp håret när man... Så här ser de ut på bilderna. Why would I ever want to look like that? Men, okej. Okay. Karborre i håret. Och det här är någonting som jag inte vet vad det är. Royal Smooth Eye Mask. Oh, ögonmask. Free gift, thank you for that. Och jag har beställt linser. Diding! Det är ett par bruna och ett par svarta linser. Så fick man med linsbehållare. So thank you for all the sweet little gifts. Sen har jag också beställt ett paket från Nelly. Det här paketet har jag faktiskt öppnat, så sorry y'all. Det är det här linnet från Fanny Lyckman. Kan den heta så? I alla fall, det här linnet beställde jag. Jag har kepsen också. Så jag tänkte that will look pretty together. Och jag var tvungen att prova det för att kolla om storleken skulle passa, and it did, so yes, super nice. Sen är ju för sig inte det här någonting som jag beställt, men jag tänkte jag kunde visa det ändå. Jag var på stan med mamma igår, och vi skulle bara in på H&M lite snabbt. Hon skulle handla, inte jag, men sen så såg jag den här tröjan. Ni vet, om ni såg i min random days outfit, outfit of random days, så hade jag på mig en vit sån här tröja. Då hittade jag den i grön, ljusgrön, limegrön, whatever you want to call this green color. Så jag fick den faktiskt av mamma. Så thank you mother if you're watching this. Nu tar vi mitt paket från Gina Tricot. I'm just gonna cut it open. Okay, this is loads of stuff. Jag är ändå imponerad att de lyckades få in så mycket i en och samma paket. They really shoved it in there. So let's get into what I bought. Jag har köpt några såna här. Boob coverage. Fuck do I know. Jag vet inte vad de heter. Men såna här tygsaker, tygtoppar typ. Och jag köpte en i vit. En i svart. En i grön. En i röd. En i korall. Så, det är de. Det är fem likadana. Är det fem? Vit, svart, grön, röd, orange. Ja, jag tänker att de kommer vara hur fina som helst bara att ha under ett linne i sommar. Så därför köpte jag flera såna. Sen har jag köpt en bikini som de har skickat på en galley, which is kind of awkward. Men det är i alla fall en militär bikini. Do I open it for you? Do you want... Oh my god, that scared the fucking shit out of me. They really fancy this out. Jesus. Alltså vem, finns det någon människa där ute som hänger upp sina bikinisar på en galley? Really? Is it? No. Men jag köpte i alla fall en bikini i... Vad heter det? Kamouflage. Och trosor till, för det kan ju vara trevligt att ta på sig. You don't wanna go skinny dipping. Sen så har jag också köpt, oh my Jesus, det här är också på en galge. Det här är en baddräkt som är, ja, baddräkt upp till och så går den ner så här, och sen är det trosor. I'm bad at explaining things. Men det jag köpte i alla fall. Hope you understood. Sen har jag ett paket från Kik. De skickar ju alltid med gratis saker och de har skickat med ett parfymprov. Och
come out tomorrow. De har skickat med 2 prover på ansiktskrämer, en nattkräm och en dagkräm. Tack Kix för det. Sen har jag beställt en parfym, men som sagt, ni har efterlängtat en parfymvideo, så jag tänkte jag skulle visa den där istället. Sen så har jag beställt 3 MAC-produkter. Och det är 2 läppstift och en läpppenna. MAC kom ut med 3 nya kollektioner i onsdags. Varav en av dem var Fashion Sets, där jag köpt läpppennan. Men fan! Why are you disturbing me, people? Jag köpte en läpppenna i färgen Heroin. Och jag ville ha läppstiftet till den här, men it sold out so quick. Så jag fick beställa det från eBay istället. Jävligt mycket dyrare än vad det hade kostat på Kix. But I wanted it, so I put some money out. Sen så köpte jag ett annat läppstift från deras... Vad heter det här? I don't remember. Men det här är också från en av deras nya kollektioner. Och det är i färgen Fill My Pulse. Som också är ett lila läppstift. Big shocker. Det är lite ljusare lila läppstift. Och det här, den här förpackningen är faktiskt brun. I think that's super pretty. Sen så köpte jag också... Jag har glömt bort vad det här är för färg. Det här är också från deras fashion set, tror jag. I don't remember. I have a memory of an old person. Jag tror att det här också var... Nej, det här var från deras baking... Baking någonting. I don't know. Det är i alla fall i färgen Devil's Food. Och... bam! Det är en mörkbrun, rödaktig läppstift. Och... yes, I think that color is super precious. Precious, I said precious. Yes, och sen är 3 paket kvar. There's not a chance in hell att någon kommer att stå kvar och kolla på den här videon. I'm gonna be alone at the end of this. Okej, nu ska jag skynda mig här. Nej, det är bara 2 paket kvar. Just kidding. Och kanske ni menar, herregud. Lugna er, shit. Ett paket från Big Book då. Och här har vi köpt en... Vi, jag och min schizofrena andra personlighet. En crop top där det står peace. I like it, I think it's pretty. It looks kind of big, but... I guess I have to stuff my bra wearing this. Sen så har jag också köpt en klänning. Och den här klänningen... You guys, I'm in love with it. Och jag är osäker på storleken på den här, men jag hoppas till gudarna att jag kan ha den. Och den ser ut så här. Det är jättesvårt att visa. Men ni ser ju mönstret. Oh my lord, vad jag ska använda den här i sommar. Look at it! Oh Jesus, den är väldigt, väldigt urringad. Jag kommer be mamma ta upp den lite grann, because otherwise... Is this too big? Lord damn it if it's too big. Nej, det har ju... Yes, I didn't see that one. Den har reglerbara axelband, jag tyckte väl. Men hej hej! Den här, super high heels. Och det är en långklänning. Och sen så har den en slits någonstans här i sidan. Kanske på andra sidan. Yes, I saw this and it had to be mine. I look forward to trying this out. Det där är förmodligen mitt favoritköp av allt det jag har beställt. Största paketet då från H&M. Och... it's so much in here. Och jag har redan filmat i 3 minuter. Jesus Christ. Ingen kommer att åka kolla på den här videon. Och de här, och H&M packar ju så här. Ser ni? Do you see this? Do you see how much clothes this is? Jesus. Vem kommer att kolla på den här videon? Det här får bli en aplång video. Ni som vill se på den får se på den. Ni som inte vill se den, ni vill inte. Ni får stänga av. Här är ett par shorts som jag har beställt. Och de är randiga. Ingen biggie egentligen. Sen har jag beställt lite såna här tubtoppar. Tänker att det kommer bli cute med shorts i sommar. Och jag har beställt ett vitt, ett militärgrön, ett svart av samma. Så om jag inte visar, för det är faktiskt samma linne, så att ni får förstå hur de ser ut, men olika färger. Sen har jag köpt ett linne, och det här är faktiskt från herravdelningen. Som ser ut så här. Och det står... I love party, summer, beach, girls and food. Så, you know, it should be boys here somewhere. So, jag tror att jag ska stryka över det här med tuschpenna bara för att det kommer se coolt ut och skriva thugs istället. Because, you know, I do love my thugs. Jag har gått lös på herravdelningen, så förväntar jag mycket herrkläder.
Jag köpte det här linnet också från herravdelningen. Och det blir, kommer bli typ en klänning på mig. Men jag tänker att det kommer vara sjukt snyggt med ett par shorts. Så it's neon, yellow or green, whatever you want to call it. Och så är det lite så här stereo-ish på den. Nice. Sen har jag köpt ett till par shorts som ser exakt likadan ut som de randiga. Men de har det här mönstret på sig. Jesus, this is a lot of clothes. Jag kommer inte ens ihåg att jag har köpt. And that is bad. Well, whatever. Sen har jag köpt ett till linne från The Men's Section. Och det ser ut så här, vitt. Och så är det en haj på. Superness, superness. Och sen så har jag köpt tre vanliga baslinnen också från här. Och det är alla bara tre vanliga tråkiga baslinnen, men i lite roliga färger. Gul, mintgrön och grått. Så det är bara vanliga linnen, men de är lite oversized som att de är på herravdelningen, obviously. Och sen så har jag köpt ett par till par shorts. Yes. Jag har köpt fyra par shorts. Ett par jeans. Ett par jeansshorts som ser ut så här. Torn up, really short och lite så här fancy ass pockets. Så de köpte jag. Och this is totally random, men jag har köpt ett par mjukisbyxor. What is this? Just det, jag köpte till tubtopp som är i mullvad färgad. I forgot about that. Men pyjamasbyxor, det är mitt favoritplagg ever. Så jag köpte ett par tunna pyjamasbyxor. Yay! Och sen börjar vi komma mot slutet, finally. Vad är det här då? Just det, nu kommer jag ihåg. Sen har jag köpt en sport-BH med dragkedja på. Jag har blivit helt galen i sport-BH. I think it's so fucking comfortable. Why didn't anybody tell me that was like the most comfortable thing ever? Sen har jag köpt en jeansväst som ser ut så här. Som är kort och har lite nita på. Såg jag nu, det såg jag inte ens när jag beställde den. But that's cool. Uppmärksam jag är. Not. Sen, jag vet inte varför jag börjar gilla den här gröna färgen. Eller gulgröna färgen. But I think it's fancy. Fancy, fancy, fancy. Så köpte jag en klänning. Som ser ut så här. Jeebus, this is long. Det här kommer bli en lång klänning på mig. Herregud, hur har de tänkt det? Whatever, I'ma try it. I think it looks cute. Och de sista paren shorts då. Så har jag köpt ett par gröna shorts. Hey, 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 hey. Och de ser ut så här. Tänker de här och den här gröna tubtoppen. Super nice. I think that will look dope as chiselness. Så, ja, det var allt jag har köpt den här gången. Allt. Varför säger jag allt som att det var lite? It's a lot. I don't even, oh my god. Jag kommer inte ens ihåg. Hoppas min mamma inte kollar på det här, för då kommer hon inte behöva undra längre vars min lön tar vägen. Well, whatever. Hope you like this video, and until I make another one, you guys take care. Peace out.